Det är alltid bra, det håller, det, då gör ju ungdomarna någonting istället för att de ska vara ute på stan och supa och knarka och slåss. Då har de ju någonting att göra liksom. Så att inte kommunen ska se det som att de förlorar pengar. Liksom de får igen det i längden, tycker jag. Handlar era texter om sådana saker? Nej, hittills har man inte skrivit så mycket om det. Men vi vill se livet från den ljusa sidan. Kanske inte skriva så mycket sådana politiska grejer för man inte är så jävla insatt. Men man vet aldrig, kanske kommer.